Pappa sover. Vi har en lite kort live. Vi ska visa där hur vi gör glitcher. Lite här i GTA. Så gå in på den. Stötta mig genom en like och lägg en follow. Jag vill ha 50 prenumeranter. Så att gå in och kolla så är ni kungar. Okej. Det vi ska göra nu är att åka till Franklins hus. Franklins gamla hus. Och när vi motorcykelklubb vi ska requesta och pressa MK2. Och sen så ska vi åka till Franklins. Nu åker vi till Franklins gamla hus som sagt. Ska vi visa glitchen där. Så, nej, jag gjorde bara motorcykelklubb för att liksom kunna visa. Man måste ha en CEO för det här. Så gör en security serve. Sen ska vi whipwork, bläddrar ner till headhunter. Alltså egentligen kan man ta om vem som helst, men jag tar headhunter. Nu ska vi bara hitta det här så att jag suger på att hitta det. Vi hittar det på direkten, let's go. Så, flyg upp på taket, eller kom upp på taket, nightjark, vad som helst så länge du kommer upp på taket. Nu så ska vi skjuta här. Det ska finnas, vi skjuter med suppressor, jag orkar inte, jag skjuter med shotgun. Så skjut överallt på taket. Tills du hittar det här glaset som ska vara någonstans. Jag skjuter bara med sig när jag orkar. Jag fick snuta efter. Så nu hittar du glaset. Du ska hitta glaset någonstans. Skjut till glaset så att det blir större och större. Få typ glaset till max liksom. Så. Nu ska vi se om den här funkar. Jag har gjort den flera gånger. Men ställ dig så att du liksom går i snikläge så här. Så. Sen ringer du Martin eller Gerald, vem som helst. Jag ringer Gerald. Eller vi ringer Simmy och pressar min kontroll på i söken. Paj så jag kan trycka på den knappen. Men nu ska vi i alla fall... Oj, nu... Requesta ett jobb. Du ska alltid stå på den här glasplätten. Request jobb. Ja, jag kan inte... Jag kan inte requesta ett jobb, du ska jag måste få ett jobb. Hur ska vi göra det här? Okej, nu är vi i alla fall av med snuten. Jag är så himla konstig. Okej. Vi får ringa någon annan, jag kan liksom inte... Som sagt, jag kan inte fixa den med min kontroll. Vi ska ringa Gerald, tänker jag. Nej. Hallå, Dexter. Ja. I'm first gonna check som fika and after I'm coming up again. Okay. Jag är live bara så du vet. Nu ses. Ja, pappa kom upp med. Ja, nice. Kommer ner. Jag är kvar. Nice. Hey, pappa kom upp med. What's cracking? Ja, ah, det går såklart. Så. Jag får helt enkelt gå in i en ny session bara. Vi kör Join Friends. Vänta, jag ska bara nedanför det här spawnar. Hoppa ner. Så vi går in i en session, det har varit fel. Jag ska inte gå in i den där först. Vi gör bara final session. Hoppas man kan ha en CEO i den här bara.
Jag är live. Jag spanar här med han säger och vi ringer Gerald nu på direkten. Har du en session? Nej, jag är på väg in. Hur mycket? Ja, bara om vi inte får whiskyflaskan. Då får vi göra flässa jobb eller någonting. Jag orkar inte. Vi kan inte få whiskyflaskan. Visst, alltså smycket eller något sånt hjälper ju. Jag kommer inte få 1,8 men... 1,8 kommer jag få med i challenge. Så. Jag går in. Så, nu är vi utanför huset. Vi har vår oppressor här och vi har fått ett jobb av Martin. Så nu hoppar vi på den här oppressorn. Oh, let's give it to him. Nu har jag fått ett jobb av Martin, vi åker upp på taket, vi letar efter den där. Det här är taket. Vi har redan glasrutan där. Bra, bra, bra. Snikar oss där. Oj, nu går han. Du ska stå på glastak. Jag vet att den här funkar, men vi ska in i Perfect Standard och Leicesters hus. Vi ska in i Leicesters hus efter det här. Och jag bryr mig inte hur många som är inne på den här live. Det ska bara vara en kort live liksom för att visa lite glitch. Jag orkar inte göra en video. Så. Nu gör vi, går vi in på SEO och så går vi in på Whipwork. Okej, vi väntar 2 minuter. Vad kan vi göra på 2 minuter då? Vi kan inte åka upp och döda honom högst upp på hela kartan. Vi har 2 minuter på oss tills vi kan. Alltså jag har liksom 6,3 miljoner. Jag ska köpa vad heter det? Alltså mitt face, vad är det solen och fan? Jag är blond. Nej, vad är det här? Är det dåligt? Antingen är det dåligt på kameran. Eller så för jag sitter för nära kameran. Ja, det var det. Jag ser inte ut så här ful i verkligheten. Det är jättedålig kvalitet på kameran. Ja, nästan 6,4. Okej, stå bara på det här glas så länge vi går in och kollar lite. Jag kan visa vad jag ska köpa. Det jag har planer att köpa. Ja, nu har det kommit den där squad. Det kommer bara mer K-polit och bilar. Mer och mer K-polit. Hallå, trade är på trade price. Veckans trade price. Stromberg är också veckans trade price. Det är andra under vattensubåten. 2,7! Vadå? Kostar Torador. Stromberg kostar bara 1,6. 2,2. Åh, 2,7, det är bra. Okej, så det här är den första jag ska köpa. Det är en sån här tank. Sen ska vi köpa... Ska du först köpa en tank? Nej, men alltså det är det jag ska köpa. Jag visar min live allt jag ska köpa. Den här ska jag också köpa. Vi håller på att göra en K-polit, perik och glitch. Det kostar 26. Ger du mig 26 mille? Ja. Jag har 20 mille kvar. Den här ska vi köpa. Vi ska pimpa alla bilar också. Men sen behöver vi lite till customen också. Stromberg är så jävla dålig. Blazer har vi som sagt om 200 000 spänn. Men jag kommer samla till prick 26 mil så kommer jag köpa någonting. Jag köper allting, kollar lite på pimpen och sen ser vi hur mycket jag behöver samla. Jag tänkte köpa pressor men det kostade för mycket. Jag tänkte köpa den också. Kostade också för mycket så jag tog bort dem. Så det kommer jag köpa nästa gång. Den tänker jag köpa men den här tänker jag köpa. Jag tycker den har väldigt, väldigt bra armor samtidigt väldigt... Och er som undrar varför jag inte köper Stromberg eller den andra så är det för att jag inte... Ja, jag har den. Jag vill inte köpa Stromberg, jag tror inte. Hur mycket har du? 15 000. Åh.
det, jag fick inte pengarna igår. Antagligen inte. Insurgent. Okej, vi behöver inte kolla den nu. Vi gör, vi kan göra ett CEO-jobb som man typ får 20 000 av, tror jag. Okej. Okay. Så, jag ska bara visa en glitch här. Whipwork. Headhunter måste vi göra om 4 minuter, då går vi in i random bara. Tar den. Nej, jag kan inte gå in. Kan du komma och göra mitt game då? Ja. Så att jag kan starta ett CEO work. Jag tar bara ett random så får du se hur mycket du får. Du får lite olika. Men en headhunter, den måste du göra själv. Den får 20 000 för så att, ja. Är du live? Ja, live, ja. Hur då, kolla. Stäng av ljudet bara. Så nu ska jag kolla. Har du joinat min session eller? Ja. För jag ska göra lite glitcher medan du gör det här, Gerald. Jag tror, jag vet inte, jag kan lyssna, jag drar ut mycket bara. Nej, de hör inte det. Du måste godkänna det. Nej, de hör inte det. Du måste godkänna det. Du måste godkänna. Kan du... vad heter det? Kan du göra mitt game? Jag har gjort det. Bra. Då gör jag ett sånt här CEO-jobb. Kan du skapa en CEO? För jag tror man måste ha CEO för att kunna vara med i en CEO-worket. Gör en CEO. Har du gjort en CEO? Ja. Jag plockar bara min spärrol. Hackstream Rival to Connor Alos Santos. Nej, det vill jag inte göra. Steal more vehicles. Nej, det vill jag inte göra. Hackstream. Take off security A red deliver and to drop. Nej. Collect a trailer and deliver. Vi har Haugle. Okej, jag startar den här nu. Får du upp det här missionet då? Vet jag inte. Ser du att du ska till något destination ställe eller något? Nej. Står det att du ska till construction site eller någonting? Nej. Nej, du får göra när vi ser. Nej, jag kan inte invita dig, vänta. Jag ska bara göra en glitch här, de ska bara få se en glitch. Du kan se glitchen. Jag ska bara göra glitchen, sen kan vi göra till whipwork. Vad är det för glitchen? Hey, men, eller nej, alltså jag ska bara göra, vad heter det, en glitch och jag kommer in i Franklins gamla hus. Jag går in i ett Gerald mission nu, så kommer jag komma in i ditt hus eller i din session när jag har quittat. Så. Nu har jag quittat det här missionet då, så nu är vi nära huset, alla såg hur vi gjorde. Det finns fortfarande lite allt möjligt. Som sagt, ja. Yeah. Det är nice. Hur mycket hade du, sa du? 11 000? 15. 15, ja, vi kan behöva göra ett Martin-jobb. Det är allt. Vi ska som sagt göra ett Martin-jobb nu. Klarar du första preppen själv eller måste jag hjälpa dig eller något sånt? Hjälpa. Va? Vad säger du? Hallå? Vardagsrummet. Jag hör mig själv när jag kollar på din video. Okej, men ska du vara med på, du ser, ska du vara med på, ska jag vara med på preppen eller kan jag visa live en lite glitcher? Men vad fixar man preppen och sånt? I båten, men du måste ju köpa den för 25 000. Egentligen, jag gör bara det här CEO-worket. Sen åker jag, vad heter det?
När jag har gjort det här CEO-jobbet, då ska jag, vad heter det, åka till. Oj. Jag kan göra lite hangarmissions. Men du får inga pengar för det. Jo, men sen kan jag sälja. Ja, eller så gör vi bara flässa jobb. Game with me. Ja, men jag ska bara göra det här, vad heter det? Du ser det här missionet. Det är wickboard. Man ska se. Your clothes, okay, okay. I got stuff to do. Vehicles, written person. Hallå, ska du ha... Så jag ska döda din prostitute. Ska du vara med på ska jag vara med på preppen eller kan du göra den själv? Kolla det här lärare. Oj, nu kommer han döda mig. För jag måste ringa min professor. Nej, kommer han inte. Kom. Oh. Tillslag där. Så vill man vara i verkligheten. Okej, okay, kom. Min gubbe är stark. Död. Så. Du, det är okej om jag gör det här jobbet va? För jag trodde att du fick det också då. Hallå. Det går snabbt det här jobbet. Är det okej om jag gör det? Ring en läst så länge. Jag ska skitta, jag ska, vad heter det? Skitta heisten. Sensel heist. I'm during your current job. Okej, jag ska klicka. Goodbye. Collect. Collect container. Okej, vi ska göra den här. Eller vänta. Vi kan göra ett Mr. Baker mission ju. Jag har för 50 000. Eller nej, inte ett sånt mission. Alltså, man ringer henne och frågar. Då får man ju typ 25 000. Nej, man får typ 9000 sån där. Eller ska vi göra flessa jobb bara man får 100 000. Vi har flessa jobb, kan du köpa den om 3 gånger. Vad sa? Ja, skulle jag köpa, skulle jag hjälpa dig eller skulle jag eller skulle kan du göra första på mig själv? Jag ska långt. Vad säljer du för något? Jag kör en container. Det här var jobbet. Ser du då? Kartan? Felix? Ja? Ser du mig och den här containern på kartan? Ja. Ser du containern på kartan? Ja, det är som ett släp. Ja. Är den röd? Ja. Kom till mig då. Jag åker lite mer mot checkpointen bara. Jag har 14 minuter, du får skynda dig. Står det att du ska ta destroyeren eller att du ska ta den? Åk bara så nära mig du kan. Så lämnar jag den när jag är vid dig för jag åker så långt mot checkpointen. Ni kan hänga med till flesta jobb sen stänga. Men det som är min kärn, okej. Kom och hämta den här. Vi ska gå in. Connect to the trader. Ja. Jag lånar en spärr lite, jag ska göra lite glitcher.
Okej, Liven, nu ska vi ha en till glitch. Vi ska in i Franklins hus. Jag har gjort den här på min TikTok-kanal, men jag visar den igen. Gå in i den där, så ska du köra den och sen... Kan du gå in i den där? I trailern eller i lastbilen? I lastbilen? Jo. Bra, bra, bra. Snyggt, snyggt. Åk mot den nu. Okej, vi har Franklins hus just här, va? Nej, det är inte hans hus, vänta. Vart är det? Jo, här är hans hus. Bra, vi landar på hans tak just nu. Eller jag landar där nere så jag bara kan ta den här sparrowen. Så. Vi går upp här, hoppar upp på den soptunnan. Nu gick det väl såklart inte att hoppa upp här. Vi får göra det på ett annat sätt. Som sagt, jag har gjort den här på min TikTok, så kolla den om ni vill. Okej, jag stod för långt ifrån, men den här är ganska svår, bara som jag vet, och ganska komplicerad också. Okej, ja, jag måste stå längre fram, jag vet inte. Där flög jag över, jag måste ha snacks. Är du kvar inne i ladan? Är du kvar inne i liven, tror jag? Jag är fortfarande kvar. Ser du fortfarande på liven? Let's go, där vi är. Varför inte? Jag kör lastbil. Gå in sen då. Okej, vi är inne i hans hus. Det känns lite annorlunda i hans hus än på online. Ja, det är till och med annorlunda. Som sagt, hans golv här ska vara vitt och sen ska det vara hundkojor där. Det ska vara lite basketgrejer här, så det huset på online är som hans gamla hus. Han har pimpat det i stor matiskt hur länge man kommer liksom. Jag måste köpa lite sånt där ammo. Jag måste köpa lite ammo av allt faktiskt. Nej, inte snacks, vi ska ha ammo. Nej. Där sniper ammo kan vi väl köpa. Vi köper shotgun ammo, MG ammo, köper rifle ammo, SMG ammo, pistol ammo har vi redan fullt, heavy work launcher ammo, RP, minigun, den kan vi också köpa. Flare gun har vi redan fullt, sniper ammo, sniper rifle, ja, det är allt. Ja, då har vi fullt ammo i allting. Bra, bra, bra. Okej, vi ska ta ett självmord nu. Åka till nästa. Jag ska bara sätta in mina pengar på konto så jag slipper betala för självmordet. Ja, nu blir mitt huvud så där igen. Klarar du det? Hur går det? Nej, det går bra. Jag snart fram här. Så, då... Då ska vi ha nästa glitch. Vi ska åka till Prep Standard banken. Som sagt, här kan man ta två olika vägar. Jag tänker visa båda vägarna. Jag tänker visa den lättaste vägen. Men vi tar den lättaste, eller vi tar den lättaste vägen först. Men jag tycker att det är olika lätta. Men man behöver inte köpa. Och jag glömde säga, för, som jag sagt i min TikTok, för den här glitchen för att komma in i Franks hus, så måste du ha den. Felix? Ja. Kanske inte ni hörde mig, men... För att komma in i Franks hus så ska vi kunna ha den här för typ 400 000. När jag köpte den var det nog den här. Vilken menar du? Elpistolen. Åh, herregud, jag kör på den för då. Tack för den. Ja.
får ringa en. Jag fick 8000 brus. Bra, bra. Vi ska göra, kan jag bara få gå in, kan jag bara få göra en glitch till? Okej. Lämna. Nu får du, vad heter det? Göra ett eget whipwork som man får 20 000 av. Har du en CEO? Nej. Gör en CEO. Jag inte. Nu är 23 000 då. Bra, du kommer få 20 000 annars. Du kan köpa den två gånger. Ifall du får whiskyflaskan så gör vi den en gång till. Ja, jag gör en CEO. Ja, gör en CEO. Håll in plattan, gå in på Security Serve. Sen bläddrar du ner till Whipwork och så trycker du på den här pilen högst upp och så bläddrar du ner till Headhunter. Ska jag ta det långsammare? Headhunter? Ja, och så startar den. Ja, jag behöver vänta 4 minuter. Kan du vänta 4 minuter? Jo. Bra. För en Headhunter ger 20 000. Det är bra, eller hur? Okej, okay, liven. Jag vet att ingen ska kolla nu, men jag bryr mig inte. Ni ska få kolla på den här videon. Se videon istället. Vi börjar med väg nummer 1 som man springer bort hitåt. Oh, jag måste också vänta 4 minuter också. Här kommer man upp helt gratis. Man springer runt hela skiten dock. Headhunter, vilka mission. Ja, man måste typ ha Headhunter på alla här. Kan man gå in i kontoret? Kolla hur långt kvar det är till en Headhunter slutar. Eller när det kan starta en Headhunter. Felix? Ja. När kan du starta en Headhunter? Då kommer du in i valvet. Det är mycket, mycket komplicerande väg. Är du säker på att du kan vänta 3 minuter då? Ja. Du drar över. Så som sagt, för att ta den lätta vägen som kanske tar svårare men ändå lättare. Ska jag stå på den här kulan, andra kulan skjuter jag över. Så, i den första försöker jag gjort den här glitchen några gånger. Sen är meningen att jag ska stå här på sidan. Och gå in i ett gerall jobb, men det måste vara en Headhunter så vi får vänta lite. Vad kan vi göra så länge? Vi kan skjuta över oss igen. Jag tänker ta den här vägen dock, för jag är bättre på den här vägen som ni ser. Så jag kommer ta den vägen. Fråga, hur gör du så att du sätter mobilen du får den till en annan sorts bakgrund? Ja. Du går in på settings och så står det bara background. Du kan ta purple titan. Sen kan du ta purple glow. Den var snygg. Sen kan du ta team. Sharks. Orange, den där jag gillar inte orange. Dock. Cherry. Det är den. Hur många orange är? Ja, det är den, den gillar jag inte. Vilken har du? Jag håller på att kolla på massorna dock, green. Och den var faktiskt snygg. Jag hade mitt crew som förut, men nu håller jag på att kolla på flera. Green squirt, vad är det för? Ja, den är ful. Hur långt var det på Headhunter? Jag ska kolla. Sekunder. Hur vet du det? Jag kan starta ett nytt om 40 sekunder. Jag kan starta en Headhunting nu om jag vill. Men då är det inte du som startade. Du som startade. Hur länge tar det tills du kan starta?
det är 15 sekunder nu. Ska du orka, ska du göra en headhunter då? Jag måste ha din oppressor då. Du får 20 000 för det. Gör en headhunter så jag kan göra de här glitchen också, sen är jag klar. Bästa för att få upp varvet är den här, men du kan också använda rockets och allt. Du kan skjuta upp det också, men den här rekommenderar jag, kan skjuta bilar och allting, men ja. Startar du eller? Nu verkar man... Vad ska man ens göra om man frågar? Du ska spränga olika folk. Starta, bra. Ja, men... Du ska spränga alla de här targetsen då. Så får 20 000. Ja, du får 20 000 då. Då prövar jag den här glitchen. Gör headhunter då. Du får 20 000 då, så du borde klara det. Bra. Han gör skiten nu, eller launchade han missionet? Jag vet inte. Det var tur att jag hade, att den här gav 20 000 för jag behöver, just nu behöver jag betala för min... Okej, nu är vi inne här i valvet. Vad sa du? Nej, det var ingenting. Måste du betala för din oppressor? Nej, det verkar inte så bra. Let's go. Den här glitchen är väldigt, väldigt enkel. Ibland kan det faktiskt vara casha. Jag vet inte om jag har mött en mod eller någonting. Men... Ah, ja, när jag var inne här så var casha in i alla fall. Men, ah. Här är en liten låda du kan... Jag ska döda mig själv bara. Och jag var tvungen att betala 500 nu bara för att jag har 3000 kronor. Nu är det varför det... Tack så mycket för att min nyckel är konstig. Felix? Ja? Hur många har du tagit? Noll, för det jag verkade behöva vänta 4 minuter när jag kunde använda nästa. Men ring Sparrow eller något då? Jag ska. Ja, då går vi in i Lesters hus. Jag kommer att göra antingen en vanlig video eller en video där hur man kommer att filma i Masados hus. Jag ska pröva det. Jag kommer att kolla och sitta på YouTube. Och jag vet inte om de har tagit bort den glitchen. Nice. Ja. Hur går det? Nej, inte just det bra. Gör hellre flesta jobben här, eller? Börjar du tröttna eller? På det här då? Sagt tredje gången jag ser det enda jag är ute efter. Okej, här har vi Lesters hus. Det enda jag är ute efter är att få... Vad heter det? 50 prenumeranter och visa lite glitcher.
Men i alla fall, Leicester City är här. Jag kommer ta fram kartan så ni kan se utåt zoomad, inåt zoomad. Nu ställer jag mig här typ, går in i ett inte Leicester jobb. I ett Gerald jobb. Se om vi är inne i Leicesters hus. Sen ska vi in i Marcus hus. Det blir det sista vi gör innan jag kommer avsluta den här liven. Alltså jag vill bara köpa Insurgent. 800 000. Varför då? Den är så jävla bra. Ja, du kan ångra det efter ett tag. I know, men alltså jag vill göra en glitch med den och jag vill ha den liksom. Jag vill ha så här armorbilar, det är bra. Night Shark är dock bäst. Nej, hur fan kom jag in? Den är också inte snabb. Den är ingen vapen. Aha, är Headhunter slut? Nej, du har en kvar. Nej, jag vet inte. Jag tror jag står på fel ställe eller något. Så, vi hoppar upp här. Jag tror man ska stå typ här. Vi testar igen. Jag vet inte vad jag gör fel. Jag har ju kunnat komma in i hans hus hela tiden. Jag har varit inne här flertal gånger, men jag vet fortfarande inte vad jag gör för fel. För jag vet att man kan komma in i hans hus. Antingen står jag bara på fel ställe eller så har de tagit bort glitchen. Vi prövar en sista gång. Jag söker upp det på YouTube. How you get into Leicester's house in GTA 5 online. Hallå? Ja. Bra, du hör mig. Ja! Jag klarar det. Let's go. Jag stod på fel ställe hela tiden. Ja, bilen är borta. Va? Nej, jag försöker spränga bilarna. Men den försvann. Jag såg bara inte det. Nej, jag försöker spränga bilarna. Mm-hmm. Ja, man kan inte komma in i alla rummen. Han har väldigt litet här, så hans dator. Åh, man kan se bomben. Vem då? Leicester. Kan jag skjuta hans dator? Nej, det kunde jag inte. Go sleep, because I feel like the moon. Så kom de. Vadå, klarar du inte jobbet? Jag håller på med det. Hittar du den? Jag håller på. Nej. En ute i vattnet. Vi håller på med en här. Nej! Vänder. Alltså jag hatar verkligen Hydra. Dödade du dem? Jag har en kvar. Nu ligger jag ute i vattnet. Men vad ska du köra med då? Okej, jag skulle lätt kunna köpa hans hus. Lätt 100%. Skulle också kunna vara hans granne. Alltså Hydra var ändå rätt onödig att köpa. Ja, du kan ju sälja den. Nej, det står inte att jag kan sälja den. Har du pimpat den? Ja. Varför inte köpa laser då? Vad säger du? Varför köpte du den från början då? Laser? Nej, Hydra. Tjena, jag är från Snapchat. Tjena, bror.
Vi är Djurgården, eller hur? Ja, jag har fått, vad heter det? Jag har nya klibbor. Jag kan ta fram dem. Jag kommer, vänta. Packet har kommit. Jag ska bara hitta alla. Come on, go sleep. Ja, där har jag en. Där. Jag tror att det här är alla, men jag vet inte. Djurgården tills jag dör. Ja, samma här. Jag kan se så här att det inte är några. Här har vi en. Men ni ser inte nu om jag gör så då. Det står bara psykfall på den. Här har vi Div Stockholm. Då är det där nere. Ja. Stefan Alvén. Kalle Lilja. Jag tror att de här är 40 av, jag vet inte, men Kalle Lilja. Här är vi Thomas Lundmark. Niklas Rask, vad står det? Rask. Jag vet inte, jag kan inte stå. Ja. Christian Eklund. Hata AIK. Valkamouflage Steve. Hur går det, Felix? Djurgården by natur. Hur går det, Felix? Jag håller på att spränga den sista. Djurgården by natur igen, det är samma. Så jag fick 25 000 på det. Ej! Det kan vi göra fler gånger ju. Det är Stockholmslaget. Det är bra, då har vi ju typ två heist. En bara vanlig gubbe. Djurdegen originals. De är 40 i, det är de extra klistermärkena som jag fick. Djurdegen originals igen. City Japan, det är det nya märket som släpps i shoppen. Jag hatar mitt face. Det är så ljust i rummet. Så nu kan vi... Här har vi en kändis som hejar på Djurgården. Ja, jag är beredd. Djurgården. Gör vad är Djurgården? Nej, gör en motkikarklubb. Heja Djurgården. En Mario-gubbe med Hugo. Det här då. ODDIF. I Stockholm. Jag kallar det för Ström eller Martin eller något här. Jag vet inte vad det heter. Du kan skriva vad det heter. Men, som sagt, ifall du har varit här innan så ser du alla klistermärken här. Jag håller på att visa dem. Här har vi en sån här maskin med Djurgården. Det är så ljust i rummet så att man ser knappast så.
Åh herregud, min låda håller på att fyllas. En fotbollsspelare med Djurgårdsmärket på. Se. Jag har inte fått någon invite. Konstigt. Skicka igen. I Stor Urban US Djurgården, ja. Djurgården by Nature igen, det är ett väldigt, det verkar vara ett nytt märke typ. Och så har vi bara två kvar, den här 40 i Stockholmslaget, det var en som jag visste för. Nu har vi sista då. Då är det konstigt div, jag vet inte. Så, har du invitat? Jag ska. Jag heter Viggo, men det är farsans IP. Ja, jag fattade. Ja, nu kommer jag ihåg att du heter Viggo. Det är bara att jag är lite stressad. Vi gör preps och sånt. Men Viggo, tack för att du gick in på den här liven. Vi kan prata någon annan dag. Jag och Felix ska göra lite preps sen. Ni får gärna skriva som jag har på Snapchat ifall ni vill att jag ska vara live sen. För just nu så kommer vi göra lite preps och sånt. Och jag har visat lite glitcher. Sen när vi är klara med det här, när vi fått 20 mille, så kommer jag köpa in Insurgent. Insurgent heter den. Ja, 26 mille, men vi behöver bara 20 till. En Insurgent, så ska jag helt enkelt göra en ny glitch med Marti Marzado. Vet inte om det blir en live eller video, men jag bryr mig inte hur många det är som är inne. Men jag respekterar, tack för er som är inne. Vi ses. Jag har visat glitchen och nu som sagt. Så att vi ses. Tack för att ni kollade. Ni är bäst. Hejdå.